onsdag. Idag var första lektionen matte på riktigt. Denna dagen skulle vi jobba vanligt under 55 minuter och sedan skulle vi släppas från lektionen och vänta på nästa lektion. Det var SO i A11 som vanligt. Då skulle vi fortsätta läsa om etik, för vi ska nämligen ha ett prov på det på måndag nästa vecka. Under tiden vi hade SO så fick vi också reda på att idrotten efter lunchen var inställd. Så när lektionen var slut så försvann många iväg, för att nu hade vi håltimma. Många tyckte förmodligen att det var rätt roligt att slippa idrotten, fast jag tyckte inte det var roligt. Idrotter varade nästan 1,5 timme, plus är en av de mest intressanta lektionerna jag vet om. Anledningen varför den var inställd fick jag aldrig svar på. Jag bestämde mig för att promenera i snön, som någorlunda hade smält en bit, jämfört med hur det såg ut dagen det började snöa, vilket var för exakt en vecka sedan. Jag kom dock tillbaka lite för tidigt, så jag gick runt i korridorerna och lyssnade på musik. Senare hade tjejerna i mitt gäng kommit tillbaks, och då skulle vi gå in på textilslöjden. Denna gången skulle vi göra klart våran tygpåse som vi började med den förra veckan. Min blev färdig väldigt lätt. Allt jag hade kvar att göra var att tillverka 2 stycken handtag och sy fast dem på påsen. När jag var färdig så frågade Marcus mig: "Oskar, vad kan du om berg? Vet du vad spetsen på Mount Everest kallas?" "Nej," sa jag. "Hallå Oskar, kan du prata indisk engelska?" frågade Greta. "Jag vet inte hur man gör det," sa jag. "Kan vi inte få höra lite engelska av dig?" frågade Alma. "Jag tror ni får vänta tills på fredag, för då ska vi redovisa våra engelska projekt," sa jag. "Men vad ska vi..." "Nej, vi ska ju för tjuven visa våra filmer," klagade Alma. "Du får jättegärna lov att gå hem nu," sa Nils. Vi skulle då sluta om 20 minuter och jag orkar inte vänta, så jag gick genast. När jag gjorde mig i ordning i skåpet så bad Nils att när jag kommer hem så ska jag plugga in för ett annat prov som är på tisdag, som handlar om evolution, för det står jättemycket om det jämfört med etik. Jag lovade honom och gick sedan vidare hem för att plugga biologi.